Håga, vi förbereder oss för match mot Färjestad, Frölundas rival. Dina tankar inför den matchen? En rolig match att spela där vi ska upp och göra en jättebra bortamatch och vet att vi behöver göra det mot ett bra Färjestad. Oskarshamn igår, seger 5-1. Vad tar du med dig? Många bra saker. Jag tycker efter första 10 minuterna så spelar vi väldigt bra och tålmodigt. Vi spelar jättebra försvarsspel, vi är bra i boxplay, vi har ett bra målvaktsspel. Vi jobbar väldigt hårt. Jag älskar attityden, hur killarna tar sig an uppgiften, och tålmodigt så producerar vi också några jättefina mål. Vi såg på träningen idag, saknar bland annat Patrik Karlsson, Viktor Ekbom, Johan Mattsson. Någon risk att de missar måndagens match mot Färjestad? Ja. Vi fortsätter inte på den frågan, utan vi går till Rett Rakhshani. Saknas fortfarande, vad kan du säga om hans skadeläge? Nej, han är fortfarande inte uppe på dag-till-dag-status, utan han behöver mer dagar att rehabilitera sin ljumskskada. Tack så mycket. Tack.